Ja, gott folk, här har jag riggat till ett annat spö och en annan lina som jag inte har provat tidigare. Det är en, om vi börjar med spöet, så är det Garre Loomiset IMX 11 fot 8-9. Som jag köpte av Argentina-veteranen Lars Ivansson. Och ett mycket trevligt spö. Och nu har jag hängt på här en lina som jag inte har testat här. Det är en Rio Skagit Max Long. Och då ska den vara... Ja, den håller nog ganska bra. De här 8 metrarna då. Och för att kompensera att den inte blir för lång i förhållande till spöet, så har jag hängt på en 2 meter spets bara. Och det är en gammal en guidanspets som jag har kapat ner till 2 meter. Runt 6 gram som vanligt, som mina spetsar brukar väga. Och det här, oj vad det kastade. Det var grejer det, det får jag säga. Jag har provat mycket på det här spöet. Och nu är jag uppe på 500 grain. Vilket motsvarar då 32. Så räknar vi inte spetsen, och jag har tyckt att det här kastar jättetrevligt med 350. Och, men som sagt, det gäller att kompensera med spetsen eller längden på lina och spö. Det kastar klockrent alltså, det var riktigt trevligt. Hade jag nu tagit den här, den stod jag skriver på rullen här, 8,2 meter. Ja, jag skulle kunna ha 3 meter spets, 8, 9, 10, och då är jag uppe 11 meter, och då är det precis i spödlängd. Då var 11 fot, 11 meter. Men det är alltid gott att ha lite och kompensera på då. Men det här kastar formidabelt vackert. Och här var det tyst och fint i ringarna i alla fall. Jag hör ju det, för jag hör så bra med mina nya hörapparater. Men det var riktigt trevligt det här. Nu ska vi se hur det går med Vankelsbergen då. Nej, det fick jag inte upp. Och det beror naturligtvis på att spetsen sjunker för snabbt innan jag har hunnit iväg med grejerna. Vi provar igen. Får vi se. Ta lite större båge denna gången. Och så slår vi runt det. Där sätter det inte riktigt. Jag hör hur den nyper fast i vattnet. Och det är inte lätt, ska jag säga er. Den sjunker snabbt, alltså det här 1-2 spetsen. Men där kastar du fantastiskt fint. Nu har jag till och med fått på en ny butt som en kompis till mig har tillverkat. Jättetrevligt. Jättetrevligt på det här lilla spöet. Som sagt, var linan kastar jättetrevligt. Men jag känner ju det, att man känner ju på lyften här, att ni ser ju, spöet kröker ju ganska bra när jag trycken lyfter upp, så att ja, jag tror inte jag hade gått och kastat med den speciellt, för att för mig känns det lite överbelastat liksom. Jag kommer ju inte längre med denna 500 än vad jag gör med 350, och då är ju det lite lättare att gå med. Så att på så vis. Men det är ju kul att se
Vad spurna detta orkar med. Och det gör de ju, för det är ju inte belastningen på 500 grejer när vi laddar upp så här. Så att i D-bågen är ju inte de här 500 grejer som vi belastar sput med. Men som sagt, den kastar den jättetrevligt. Men okej. Det var inte... Det fungerade bra. Det kastade trevligt, men jag vet inte vad jag skulle kunna tänka använda den här 500 grejen till. Jag vet inte varför jag köpte den, men jag har säkert köpt den till något annat spur då. Och det är klart, satte jag den på en 12-fota, 13-fota. Det kanske var lite enklare. Men det är ju inte... min grej längre nu. Jag har ju gått ner till de här 11-fotarna som jag tycker är jättetrevliga, som passar mig jättetrevligt. Som sagt, vad hade jag satt på en flytspets här, så hade det naturligtvis gått enklare. Men det här sjunker rätt så snabbt i en 1-2-spets då. Så att... Men det kastade snyggt alltså. Men jag tror jag ska hålla här, för det var lite... Det kände jag belasta mina händer lite grann här. Så att... Vi ska lägga på en annan lina här på mitt trä. Som jag tycker är trevlig. Och det är en... Kina-lina. 350. Som jag har haft här och som jag har till ett av mina andra spön också, som kastar jättetrevligt. Vi gör så länge, gott folk, så ska jag gå och stänga av kameran igen.